avdelningen är mycket jämnt spelad mellan nummer 1 Little Brown Jag och nummer 3 Kitty Bermond. Båda står i 3 gånger pengarna. Vi har haft en omstart, det var nummer 2 Pershing Marie och Sven Berggren som hade lite för bråttom. Där kommer vi iväg, det är galopp då för nummer 4 Natasha Trott. Mycket snabbt utifrån är det nummer 7 Lady Blue. Och innanför den försöker då nummer 2 Pershing Marie svara upp, och det gör också nummer 1 Little Brown Jack. Det blir alltså en väldigt snabb öppning. Som fjärde häst är det sen nummer 9 Peria Rodney. Peria Rodney har ungefär någon längd sen ner till nummer 3 Kitty Bermond. Innanför Kitty Bermond som femte häst är det nummer 8 Svedbo Butterfly. Där kör vi första 500. Gick efter en 14,5. Mycket snabb öppning med andra ord. Och sticker nummer 3 Kitty Bermond, som är mycket stark och vill gärna dra hårt i fältet. Och då släpper Roger Grundin med nummer 1 Little Brown Jag för att gå med i ryggen istället. Tredje häst invändigt är nummer 9 Peria Rodney, som på utsidan av nummer 2 Pershing Marie. I det fjärde paret invändigt sitter 8 Svedbo Butterfly, så galopperade Kitty Bermond i ledningen, och då blir det alltså nummer 1 Little Brown Jag igen till ledningen. Första varvet har vi kört där. Det går efter en 17,5. Det är väl kanske lite för fort på den här banan, här känslan. Så är det Lady Blue som ger sig iväg. I får sitt tredje par utvändigt. Även Natasha Trotto ute i spåren. Är det återigen nummer 3 Kitty Bermond. Alltså nummer 1 Little Brown Jack. Bakom den 9 Peria Rodney. På utsidan utav den är det nummer 7 Lady Blue. Tredje paret invändigt är det nummer 8 Svedbo Butterfly. Nummer 2 Pershing Marie är mycket mycket trött. Dalar genom fältet. Försöker nummer 15 Rahat Sait en attack långt ner i kön, men har en 25-30 meter fram till den ledande nummer 1 Little Brown Jag som drar på. Nummer 9 Peria Rodney har fått ett mycket mycket bra lopp i ryggen på ledaren. Utvändigt sitter sen Lady Blue nummer 7 som nu också verkar trött. Kitty Bermond ute i tredje spår. Fortfarande krafter kvar, kommer fram nu till den ledande. Ska Peria Rodney nummer 9 komma loss i vinnarhålet där? Ja, där blir det lucka. In på upploppet är det nummer 1 Little Brown Jag. Det är Peria Rodney, det är Kitty Bermond, och hela fältet stormar till det. Little Brown Jag fortfarande. Det är Peria Rodney, nummer 9 Peria Rodney, som står i 20 gånger pengarna. Nummer 9 Peria Rodney vinner den första V65-avdelningen. Första V65-an på Gävletravet då. Nummer 9 Peria Rodney före nummer 12 Chris Cat och nummer 1 Little Brown Jag. Odds 21.56 och platserna 34, 31 och 15. Kilometertiden var 1.18,3. Favorit i den andra V65-avdelningen är nummer 8 Tribunal och Jim Frick som står i 2,70. 27 kronor alltså på en spelad 10 får man om nummer 8 Tribunal vinner. Vi kommer iväg i det första försöket. Galopp för nummer 4 Bayswater. Orolig start blev det också för favoriten nummer 8 Tribunal. Så det galopp också för nummer 7 Analog. Det är nummer 3 Mandamin till ledningen. Så släpper han då istället nummer 6 Julie Whist som får överta ledningen. Tredje häst invändigt är 9 Flaherty, snett på utsidan utav den 12 Topnet. I det tredje paret utvändigt sitter nummer 10 Golden Whip.
bakom Golden Vip är det nummer 11 Spralljack. Första 500 gick efter 19,5 för galopp också för nummer 1 Atlet Sund. Favoriten då nummer 8 Tribunal har ungefär en 2-3 längder fram till klungan. Bakom Tribunal följer också nummer 4 Basewater med. Men det är alltså nummer 6 Julie Wist i ledningen. Har på utsidan 12 toppnät. Nummer 6 Julie Wist får öppna första varvet efter 1.21. Alltså tempot inte så där märkvärdigt, men vi ska alltså komma ihåg att banan är väl ungefär 2 sekunder långsam. Börjar vi sista varvet med nummer 6 Julie Wist i ledningen. Har nummer 12 toppnät på utsidan. Favoriten nummer 8 Tribunal nu till attack ut i fjärde spår. Han får nämligen svar utav nummer 11 Spralljack. Tredje paret invändigt sitter sedan Flaherty nummer 9 som utanför sig har nummer 10 Golden Whip. Det är fortfarande 6 Julie Wist som drar. Det är toppnät på utsidan. Bakom sitter Manda Amin. Så galopperar favoriten Tribunal igen. Första 500 på sista varvet går efter 1.20. Försöker nummer 6 Julie Wist dra sönder fältet. Det är nummer 11 Sprall Jakob som andra häst. Följer också Flaherty med ut i spåren. Mycket fint topp som tredje häst. Manda Amin är trött och som femte häst invändigt sitter Basewater. In på upploppet är det fortfarande nummer 6 Julie Wist, men det är nummer 9 Flaherty som fortkommer mitt i banan och får lite grepp när det är under 40 meter kvar. Så försöker nummer 6 Julie Wist kontra på insidan. Nummer sida vid sida fortfarande, Flaherty kanske med lite grepp, och så kommer nummer 6 Julie Wist tillbaks och det kommer bli mycket hårt på mållinjen, men det blir nummer 9 Flaherty som vinner med huvud och hals ungefär. Andra avdelningen, nummer 9 Flaherty, nummer 6 Jolly Wist och nummer 11 Spralljack. Odds 5.57, platserna här 16, 20 och 17 och kilometertiden i andra avdelningen 1.19,8. Stor favorit i den tredje V65-avdelningen är nummer 1 Super Peace och Jim Frick som står i 1.70. Ska vi se om nummer 1 Super Peace kan behålla sitt innerspår och på så sätt också ledningen. En relativt bra start. Snabb ut är han i alla fall, nummer 1 Super Peace. Får ledningen utifrån och försöker sen också 6 Knabyr och 7 Best Free. Där följer sen också sen nummer 2 Son of Rocket. Innanför den är det nummer 8 Tina Glas. Så följer Glitterman i det tredje paret invändigt. Får snett utanför sig nummer 3 Baltic Crown. Bakom Baltic Crown femte paret sitter nummer 4 Janey Express. Snett innanför den 10 Bye Bye Ross. Första 500 har vi kört där. Det gör vi efter en 18. Bra tempo alltså första 500 meterna. Med nummer 1 Super Peace ledningen. Har nummer 8 Tina Glas i ryggen. Så försöker då nummer 3 Baltic Crown förbättra sin position. Första varvet har vi kört där och det gör vi då efter 1.21, alltså väldigt långsamt. Nummer 1 Super Peace i en längs ledning när vi ska börja det sista varvet. Så galopperar nummer 3 Baltic Crown ut i tredje spår, men han finner benen fort. Bakom sitter sen nummer 8 Tina Glas. Tina Glas har snett på utsidan, alltså nummer 7 Best Fri, och i tredje spår får nummer 3 Baltic Crown då harva. Tredje paret sitter sen invändigt 9 Glitterman. Ut i tredje spår har också Sun och Rocket Jensen väg och försöker gå till attack ut i fjärde spår. Provar Janey Express.
4. Där gjorde väl i alla fall Jonas Toft en liten tavla som kör Sun of Rocket som inte gick ut till attack. Han blev nästan fast. Första femmorna på sista varvet går efter en 19,5. Så har Jane Express kommit upp på utsidan utav ledande nummer 1, Super Pete. Sun of Rocket följer sedan ut i tredje spår. Försöker också nummer 11, Chakrol, in på upploppet. Det är tre hästar sida vid sida. Det är Super Peace, det är Janey Express och det är Sun of Rocket. Bakom försöker sen också Tina Glas, men det är Super Peace nummer 1 som rycker ifrån och skaffar sig en par tre längder. Nummer 1, Super Peace, Jim Frick, favoritseger i V65-3. Och det ser vi också på den här skylten då, V65-3 på Gävletravet. Nummer 1, Super Peace, för nummer 8, Tina Glas, och nummer 2, Sun of Rocket. Odds 1,78, platserna 13, 30 och 19, kilometertiden 1,19,0. Och då har vi den här situationen efter tre avdelningar. Första vanns alltså av nummer 9, Peria Rodney. Andra av nummer 9 också av Flaherty och den tredje avdelningen av nummer 1, Super Peace. Strukna hästar i andra avdelningen, nummer 2 och nummer 5. Och 40 meter är V65s fjärde avdelning. Vi har fått en struken häst här. Det är nummer 5, Songline, som inte ska starta. Favorit är nummer 15, Tvivel, som står i 4 gånger pengarna. Men det är väldigt, väldigt jämnt spelat. Andrahands favoriten står i 5,90. Vi kommer iväg i det första försöket. Galopp blir då för nummer 1, Harold Bell. Galopp också för 3, Avex Scott. Det är vild jagar där framme med nummer 2, Kaiser Frans. Och det är nummer 6, Do It Turf. Som tredje häst är nummer 12, Major Rogue. Som fjärde häst utvändigt är det nummer 4, Majestatis Memory. Uppemot första 500 meterna som vi har avverkat exakt där går det på en 21. Och det är alltså då med nummer 2, Kaiser Frans, före nummer 6, Do It Turf. Och så följer nummer 8, Pershing Dancer, med 12, Major Rogue. Demon Bowler som är ute i tredje spår för att förbättra en position, men risken är väl att han blir hängad i så kallade dödspositionen eller kör Jim Frick dit fram, för han vet att Fadango Mi nummer 10 vill vara komma fram och dra, för det han är på väg nu. Första varvet går efter 1,20. Fadango Mi är väldigt, väldigt stark. Jag tror att Jim Frick hade räknat ut det här för länge sedan att han skulle gå dit fram för att sen få ett andra par utvändigt. Men då måste också nummer 2, Kaiser Frans, och Göran E. Johansson som leder svara upp den hårt dragande nummer 10, Fadango Mi. Som tredje häst följer sen 6, Do It Turf. Där följer sen som fjärde häst invändet nummer 8, Pershing Dancer. Fandango Mi nummer 10 är på väg att överta ledningen när det är 1200 meter kvar. Då vart inte den där positionen så bra för Bon Bowler och Jim Frick. Så börjar vi då sista varvet med nummer 10, Fandango Mi. 11 Bon Bowler på utsidan, bakom är sen 2 Kaiser Frans i vinnarhålet, alltså ryggen på ledaren. Andra paret utvändigt är det 12 Major Rogue. Tredje paret invändigt är 6 Do It Turf, som snett utanför sig har 4 Majestatis Memory. Försöker du nummer 9, Favorite Rod i folket. Favorite Rod fort upp fjärde, femte paret, nu upp i tredje paret. Drar med sig också nummer 13, Sebastian Key. Vi har kört 2000 meter där och det gör vi på snabba 20,5. Det är Favorite Rod, nummer 9, som sveper fältet och övertar ledningen när det är 500 meter kvar. Han rycker också, han rycker åt sig en, två längder på en gång. Det är nummer 13, Sebastian Key, som tar upp jakten. Fandango Mi är trött, Bon Bowler är trött. Så försöker också nummer 8, Pershing Dancer. Det försöker också nummer 14, Superina N, som snabbt har tagit sig upp. Kaiser Frans ut i tredje spår. In på upploppet är det Favorite Rod.
favorite rådde in på upploppet som nu börjar tröttna. Det är Sebastian Kio bakifrån, kommer hela fältet. Det är Kaiser Frans långt ut i banan som försöker också favorite rådde kontra på insidan. Men det är fortfarande nummer 13 Sebastian Kio som kommer. Nummer 2 Kaiser Frans som är på väg att galoppera, har väldigt dåligt trav som passerar av mållinjen där. Nummer 2 Kaiser Frans är först i mål, men hur såg travet ut över mållinjen? Nummer 13 Sebastian Kee har greppet när det är 100 meter kvar, men så kommer nummer 2 Kaiser Frans mycket fort. Men travet är inte bra, man ska nästan tro att han är på väg att galoppera precis på mållinjen. Men han håller sig i trav och vinner mycket knappt. Just det, fjärde V65-avdelningen. Nummer 2 Kaiser Frans, nummer 13 Sebastian Kee och nummer 14 Superdina N. Odds 6-19, platserna 25, 35, 27. Kilometertiden 1.20,5 och värdet på enkronas alternativet efter fyra lopp 10 625 kronor här femte loppet. 5 är alltså 1640 meter. Favorit är nummer 2, Graf Kalman, till 5 gånger pengarna. Då kan ni tänka er, då är det jämnt spelat. Ska vi se om vi får iväg fältet i det första försöket. 1600 meter brukar alltid vara lite rusning. Där kommer vi iväg. Mycket snabb start utav nummer 4 Stars Lad, men får svar utav nummer 2 Graf Kalman. De här två rycker åt sig en par till längder på en gång. Nummer 6 Knutte Nom försöker utifrån i tredje spår. Så följer också nummer 3 Rufino. Så övertar nummer 4 Stars Lad ledningen före Graf Kalman. Galopp blir det för 6 Knutte Nom. Så följer som fjärde häst nummer 5 Alma Rich. Och mot första 500 som vi har avverkat där gör vi efter 1:18. Då är det Alma Rich som är på väg fram emot fronten. Rufino kan få andra paret utvändigt. Så kommer också 10 Keep On Trotting ut i tredje spår. I det tredje paret sitter sedan invändigt nummer 8 Sanna Fine. Utanför Sanna Fine är det nummer 7 Speedy Per. Bakom där sen 12 Soraya Profet och sen en stor lucka ner till nummer 9 Rappe Force. Men det är alltså nummer 4 Stars Lad, en ledning, en längs ledning. Bakom smyger 2 Graf Kalman med. Och första varvet kör vi på en 18. Alma Rich försöker på utsidan. Det är 500 meter kvar där, fortfarande med nummer 4 Stars Lad. Nummer 5 Alma Rich på utsidan. Graf Kalman sitter fast i ryggen på ledaren. Det är Rufino som är andra paret utvändigt. Försöker nummer 12 Soraya Profet en attack ut i spåren. Bakom försöker också nummer 9 Rappe Force långt ut. In på upploppet är det fortfarande Stars Lad. Det är Alma Rich, Trich på utsidan. Bakom sitter Graf Kalman med krafter kvar. Så kommer också Speedy Per och så kommer utvändigt också Rappe Force. Det är Rappe Force långt ut. Det blir mycket hårt. Det är testa sida vid sida mitt emellan Soraya Profet. Det är nummer 7. Nummer 7 Speedy Per som lyckas hålla undan. Och nummer 7 Speedy Per står i 9,5 gång. Som sagt, nummer 7 Speedy Per vinner femte avdelningen före Soraya Profet och Rappe Force. Odds 9.56, platser 30, 30 och 83, kilometertiden 1.19,7 och nu är värdet uppe i över 50 000 riksdaler när vi ska ha sista avdelningen. Det är 60 meter till start i V65, sjätte och sista avdelning som är Gävles stora pris. Favorit nummer 2, Superplay, och bilen släpper fältet där. Det är galopp direkt för nummer 8, Dennison Hanover, längst ut på vingen. Det är nummer 1, Amos Dote, utifrån försöker 7, Pride Hammering. Nummer 2, Superplay, favoriten får andra paret utvändigt. Galopp har varit också för 9, Hans i väg. Som fjärde häst är det sen nummer 5 Indus i ryggen på favoriten nummer 2 Superplay som fjärde häst. Snett på insidan utav den är det 6 Zorak. Så följer också nummer 4 Sarkan. Snett innanför Sarkan är det nummer 12 Hallonbrunn. Så följer också 10 Abbey Ross.
första 500. Där går efter 1:16. Banan har torkat ut klart bättre sen vi körde den första avdelningen. Där var det uppehåll över ett par timmar nästan nu. Fortfarande alltså nummer 1 Amos Dote i ledningen. Det är då nummer 2 Super Play som har hamnat i positionen utvändigt. Pride Hammering nummer 7 har krypit ner alltså ryggen på av nummer 1 Amos Dote. Andra paret utvändigt är det sen nummer 5 Indus. Tempot är inte alls märkvärdigt nu. Jag tror heller inte att nummer 2 Super Play och Tommy Magnusson tänker dra upp något tempo när han ligger utvändigt om ledaren. Första varvet går efter 19,5. I tredje paret invändigt sitter nummer 6 Orak som utvändigt tar nummer 4 Sarkan. Bakom den är det 10 Abbey Ross, följer 12 Hallonbrunn invändigt i det femte paret, tar på utsidan nummer 11 Pershing Junior. Så följer också Hans i V utanför den 8 Dennison Hanover och så avslutas fältet med nummer 3 Speedy Gaxe. Abbey Ross försöker nu, nummer 10 ut till attack i tredje spår. Men det är fortfarande nummer 1 Amos Dote. Amos Dote har nu press utav nummer 2 Super Play. De har dragit upp tempot, det ser man. Pride Hammering nummer 7 i vinnarhålet har svårigheter. Första 500 där på sista varvet, det går efter 1:16. Det är Indus som försöker en attack ut i tredje spår. Abbey Ross har fortfarande par till längre fram. Dennison han over nu ut i fjärde femte spår för att komma upp till en bättre position när spurten börjar. In på upploppet fortfarande ett Amos Dote. Det är Super Play, det är Indus, det är Sarkan och Dennison han over bakom Abbey Ross också. In på upploppet det är nummer 1 Amos Dote trött. Det är Super Play som får grepp, men så kommer Indus. Så kommer också Dennison han over. Men det är Indus som har lite grepp på 100 meter kvar. Amos Dote är mycket, mycket trött. Nummer 5 Indus, en längs ledning och det kommer att bli nummer 5 Indus och Lasse Lindberg som avslutar veckans V65. Sjätte avdelningen alltså, nummer 5 Indus före nummer 8 Dennison Hanover och nummer 2 Super Play. Oddset 4,95, platserna 22, 50 och 21, kilometertiden här 1,17,5. Då har vi den här situationen efter V65 6. 9.